Rättvisa medborgarskapskrav kräver mer än hårda regler. En rättslig, social och moralisk analys av Sveriges nya medborgarskapsregler jag har skrivit under ett olidligt krav från mitt samvete, präglat av en djup medlidande känsla. Detta är inte ett krav från min sida att texten måste spridas i mitt namn. Jag gör inget anspråk på upphovsrätt. Vem som helst är fri att föra den vidare. Men om den sprids med mitt namn ber jag att innehållet inte ändras. Tack på förhand. Sak. Inledning. Sveriges nya medborgarskapsregler måste diskuteras med respekt för både staten och människan, med en djup förståelse för rättsstatens principer och med en ärlig analys av den verklighet som människor lever i. Frågan får inte reduceras till ett enkelt ja eller nej, och den får inte heller behandlas som om den bara rörde invandringspolitik i snäv mening. Den rör statens ansvar, individens värdighet, rättssäkerhet, integration, arbetsmarknad, social sammanhållning och den moraliska grund som en demokratisk rättsstat vilar på. Riksdagen har beslutat om skärpta krav för svenskt medborgarskap, bland annat längre hemvisttid, krav på svenska språket, kunskap om det svenska samhället, god vandel och egen försörjning. Enligt riksdagens beslut och regeringens underlag innebär reformen bland annat att hemvisttiden som utgångspunkt höjs från 5 till 8 år, att krav på tillräckliga kunskaper i svenska och om det svenska samhället införs, att försörjningskrav införs och att högre krav ställs på levnadssättet hos den som söker medborgarskap. Lagändringarna är tänkta att träda i kraft den 6 juni 2026. Detta är inte enbart en juridisk förändring. Det är en moralisk prövning av relationen mellan staten och individen. Det är också ett test av om Sverige kan förena legitima krav på trygghet, ordning och integration med den rättsliga och mänskliga försiktighet som måste prägla en mogen demokrati. I denna fråga måste vi undvika 2 ytterligheter. Den ena ytterligheten är att säga att staten inte får ställa hårda krav alls. Det är orimligt. Varje stat har rätt att skydda sig själv. Den andra ytterligheten är att säga att alla hårda krav automatiskt är rättvisa bara för att de är lika för alla. Det är också orimligt. Lika krav kan bli orättvisa när människors faktiska förutsättningar är mycket olika. Det som behövs är därför inte opposition för oppositionens skull, och inte heller försvar av staten utan eftertanke. Det som behövs är ett balanserat resonemang. Staten ska vara trygg. Samhället ska skyddas. Men ingen människa ska krossas av regler som inte ser verkligheten. Statens legitima rätt att skydda samhället. Staten har en full och legitim rätt att skydda sitt samhälle. Ingen rättsstat är skyldig att bevilja medborgarskap till personer som utgör säkerhetsrisk, grovt missbrukar systemet eller visar allvarlig brottslighet. På denna punkt måste det råda klarhet. Ett land har en skyldighet att skydda sina invånare, sina institutioner och sin framtid. Detta handlar inte om hårdhet, utan om ansvar. Medborgarskap är inte bara ett administrativt dokument. Det är en rättslig tillhörighet till staten. Det ger politiska rättigheter, rösträtt i riksdagsval, tillgång till pass, skydd genom staten och en symbolisk bekräftelse på att en människa hör till den nationella gemenskapen. Därför är det förståeligt att staten vill säkerställa att den som blir medborgare respekterar lagar, grundläggande demokratiska värden och samhällets ordning. Det finns ingen orättvisa i att staten granskar allvarlig kriminalitet. Det finns ingen orättvisa i att säkerhetshot inte ska belönas med medborgarskap. Det finns ingen orättvisa i att staten markerar att medborgarskapet är något värdefullt. Tvärtom. En stat som inte skyddar sina medborgare sviker sitt uppdrag. Här står jag tydligt på statens sida. Att skydda samhället mot grov brottslighet, säkerhetshot och systematiskt missbruk av offentliga system är inte diskriminering. Det är samhällsansvar.
Det är också omsorg om de människor som redan bor i landet, oavsett om de är födda i Sverige eller invandrade hit. Men just därför att staten har så stor makt måste den använda denna makt med rättvisa. En stark stat får inte bli en blind stat. En rättsstat får inte blanda ihop nödvändiga skyddsåtgärder med orimliga hinder. Lag ska inte bara vara hård. Lag ska vara rättvis, balanserad och förankrad i verkligheten. Rättsstatens grund. Regeringsformen kräver att all offentlig makt utövas under lagarna. Den kräver också saklighet och opartiskhet i offentlig verksamhet. Detta är inte en dekorativ formulering. Det är en grundprincip för hela det svenska rättssystemet. Den innebär att staten måste agera förutsebart, sakligt och utan godtycke. Förvaltningslagen uttrycker dessutom principer om legalitet, objektivitet och proportionalitet. Proportionalitet betyder att en åtgärd inte får gå längre än vad som är nödvändigt och att den måste stå i rimlig proportion till det mål som ska uppnås. Detta är avgörande i medborgarskapsfrågan. Även om statens mål är legitimt, måste medlen vara rimliga. Ett krav kan alltså vara legitimt i sin idé men orättvist i sin tillämpning. Ett språkkrav kan vara legitimt, men bli orättvist om det inte tar hänsyn till dokumenterade inlärningssvårigheter. Ett försörjningskrav kan vara legitimt, men bli orättvist om det inte tar hänsyn till arbetsmarknadens verklighet. Ett kunskapskrav kan vara legitimt, men bli orättvist om det utformas som ett akademiskt prov snarare än ett praktiskt samhällsprov. Därför måste varje nytt medborgarskapskrav prövas mot en avgörande fråga. Skyddar detta verkligen samhället? Eller skapar det en oproportionerlig börda för människor som redan lever i det? Det är här skillnaden mellan hårda regler och rättvisa regler blir tydlig. Hårda regler kan skrivas snabbt. Rättvisa regler kräver förståelse, erfarenhet, forskning och respekt för människors faktiska villkor. Språkkravet. Språkkravet är ett tydligt exempel på denna balansgång. Svenska språket är avgörande för integration, arbete, kontakt med myndigheter och delaktighet i samhället. Utan språk riskerar individen att hamna i isolering. Det är rimligt att staten vill stärka språkkunskaperna hos den som ska bli svensk medborgare. En människa som inte kan kommunicera med myndigheter, förstå arbetsplatsens regler, följa information från skolan eller delta i samhällslivet hamnar i en svag position. Språk öppnar dörrar. Språk ger självständighet. Språk skyddar individen mot beroende och missförstånd. Därför är språk inte en oviktig detalj. Det är en grundläggande del av integration. Men verkligheten är att alla människor inte har samma förmåga att lära sig ett nytt språk. En individ kan under flera år delta i utbildning, kämpa, misslyckas, börja om och ändå inte nå upp till den nivå som krävs. Detta beror inte alltid på ovilja. Det kan handla om ålder, trauma, hälsa, minnesförmåga, utbildningsbakgrund eller dokumenterade inlärningssvårigheter. Som lärare och som människa med lång erfarenhet av människor från olika bakgrunder vet jag att detta inte är teori. Vissa människor fastnar under lång tid på grundnivå. De försöker. De vill. De skäms till och med över att de inte lyckas. Men hjärnan tar inte emot språket på det sätt som staten förutsätter. Att behandla detta som ovilja är en orättvis förenkling. Ett rättvist språkkrav måste därför skilja mellan ovilja och oförmåga. Den som aktivt vägrar integreras är inte densamma som den som gör sitt yttersta men ändå inte når upp till kraven. Lika krav kan i praktiken skapa ojämlika resultat. Rättvisa krav tar hänsyn till verkliga förutsättningar. Det betyder inte att språkkravet ska avskaffas.
Det betyder att systemet måste innehålla rimliga undantag och alternativa bedömningar. Dokumenterade medicinska hinder, hög ålder, kognitiva begränsningar, traumatiska erfarenheter eller mycket låg utbildningsbakgrund måste kunna vägas in. Staten kan kräva ansträngning. Men staten får inte kräva det omöjliga. Kunskap om samhället. Samma princip gäller kunskap om samhället. Det är rimligt att en framtida medborgare har grundläggande kunskap om rättigheter, skyldigheter, demokrati, jämställdhet, barns rättigheter, myndighetskontakt och laglydnad. Detta är nödvändigt för ett fungerande samhälle. Den som blir medborgare bör förstå att Sverige bygger på demokratiska institutioner, rättsstat, religionsfrihet, yttrandefrihet, jämställdhet mellan kvinnor och män, barns rätt till trygghet och samhällets krav på laglydnad. Detta är inte överdrivet. Det är samhällsgrund. Men detta krav får inte utvecklas till ett akademiskt filter. En invandrare ska inte behöva kunna mer än vad många infödda medborgare själva kan. Medborgarskap innebär inte att bli expert på juridik eller statsvetenskap. Det innebär att förstå samhällets grundläggande struktur. Om provet innehåller frågor som är irrelevanta för människors vardag, eller frågor som även många svenska medborgare inte skulle kunna besvara, förlorar provet sin legitimitet. Det blir då inte ett integrationsverktyg, utan ett sorteringsverktyg. Ett rättvist samhällskunskapsprov bör därför fokusera på praktisk kunskap. Hur kontaktar man myndigheter? Vilka rättigheter har barn? Vad innebär skolplikt? Vad innebär jämställdhet i praktiken? Vad är ett brott? Hur fungerar socialtjänst, sjukvård och arbetsliv på grundnivå? Vilka skyldigheter har en medborgare? Detta är kunskap som stärker integrationen. Målet ska vara att skapa deltagande, inte att skapa misslyckande. Målet ska vara att hjälpa människor att förstå samhället, inte att hitta så många hinder som möjligt. Försörjningskravet. Den mest känsliga frågan är försörjningskravet. Vid första anblick framstår det som rimligt att staten vill säkerställa att individen kan försörja sig själv. Ett samhälle bygger på ansvar. Den som kan arbeta bör arbeta. Den som kan bidra bör bidra. Detta är en rimlig utgångspunkt. Men verkligheten är mer komplex. Arbetslöshet är inte enbart ett individuellt misslyckande. Det är ett strukturellt fenomen som existerar i alla moderna samhällen. Även välutbildade människor kan bli arbetslösa. Även människor med stark vilja kan nekas arbete. Även människor som söker varje vecka kan möta stängda dörrar. SCB:s arbetskraftsundersökning för mars 2026 visar att Sverige hade 565 000 arbetslösa personer och ett arbetslöshetstal på 9,7%. Det är ett kraftfullt faktum. Det visar att arbetslöshet inte kan beskrivas som en avvikelse som endast drabbar människor som inte vill arbeta. Det är en samhällsrealitet. Arbetslösheten är dessutom betydligt högre bland utrikes födda än bland inrikes födda. Detta innebär inte att utrikes födda vill arbeta mindre. Det visar att arbetsmarknaden inte är neutral. Språk, utbildningsbakgrund, nätverk, diskriminering, referenser och kulturell arbetsmarknadskod påverkar möjligheten att få arbete. En person som har bott i Sverige i 5 eller 8 år konkurrerar inte på samma villkor som en person som är född här, har gått hela sin skolgång här, behärskar språket från barndomen och har tillgång till sociala nätverk och referenser. Detta är en strukturell verklighet, inte en individuell svaghet. Eurostat rapporterade att EU:s arbetslöshet i mars 2026 låg på 6,0% och att 13,226 miljoner personer i EU var arbetslösa.
Det visar att arbetslöshet inte är ett svenskt undantag och inte heller ett invandrarfenomen. Det är en europeisk samhällsfråga. Därför uppstår en grundläggande moralisk och rättslig fråga. Om arbetslöshet accepteras som en del av samhällsstrukturen för medborgare, hur kan den då rättfärdigas som ett absolut hinder för den som söker medborgarskap? Ingen stat i Europa kan garantera arbete till alla sina medborgare. Ingen stat fråntar sina egna medborgare deras rättigheter på grund av arbetslöshet. Detta betyder inte att försörjningskrav ska avskaffas. Det betyder att de måste vara proportionerliga och verklighetsförankrade. En person som vägrar arbeta, som medvetet utnyttjar systemet eller som inte visar vilja att bidra kan bedömas strängt. Men en person som söker arbete, studerar, praktiserar, vårdar barn, är sjuk, äldre eller möter verkliga hinder måste bedömas annorlunda. När försörjningskravet skapar exploatering. Här uppstår en central fråga som inte får tystas ned. Är det verkligen okänt för lagstiftare att försörjningskravet redan har drivit många människor in i situationer som i praktiken liknar modern arbetskraftsexploatering? När en individs framtid, uppehållstillstånd eller möjlighet till medborgarskap blir beroende av arbete, uppstår en maktobalans. Arbetsgivaren får kontroll. Arbetstagaren förlorar sin frihet. Detta skapar en miljö där exploatering kan ske. Låga löner. Otrygga anställningar. Övertid utan ersättning. Tystnad av rädsla. Förhållanden som inte hör hemma i ett rättvist samhälle. Och ändå förekommer det. Inte alltid öppet. Men återkommande. I många fall har arbetsgivare gått ännu längre. Det förekommer att människor erbjuds arbete under en så kallad provperiod på 3 månader utan lön, med löftet att först därefter avgöra om en anställning ska ges. Jag är själv vittne till sådana krav och har direkt kännedom om dessa förhållanden. Detta är inte enstaka händelser utan speglar ett mönster av exploatering som inte kan ignoreras i en seriös diskussion om rättvisa. Det är viktigt att formulera detta korrekt. Detta är inte en fråga om att påstå utan grund. Det är inte en lös anklagelse. Det är en iakttagelse grundad i direkt kännedom om konkreta förhållanden. När människor tvingas välja mellan att acceptera orimliga arbetsvillkor eller riskera sin framtid i landet, har arbetsmarknaden inte längre ett fritt förhandlingsförhållande. Den har skapat beroende. Sådana förhållanden står i direkt konflikt med europeiska rättsprinciper. Europeiska unionens stadga om de grundläggande rättigheterna förbjuder slaveri, tvångsarbete och människohandel. Europeisk arbetsrätt bygger dessutom på tanken att arbetstagare ska ha rättvisa arbetsvillkor, lagliga anställningsformer och skydd för sin värdighet. Ett system som indirekt skapar press mot obetalt arbete eller exploaterande arbete måste därför granskas mycket noggrant. Det räcker inte att säga att kravet på arbete låter rimligt. Man måste också fråga hur kravet fungerar i verkligheten. Detta innebär att frågan om försörjningskrav inte längre kan betraktas som enbart en administrativ eller teknisk fråga. Den blir en fråga om rättvisa i sin djupaste mening. När staten inför krav som i praktiken kan skapa beroendeförhållanden mellan arbetstagare och arbetsgivare, måste staten också ta ansvar för konsekvenserna av dessa krav. Annars riskerar lagen att indirekt legitimera strukturer som står i konflikt med de värderingar som rättsstaten säger sig skydda. Här uppstår en central motsägelse som inte kan ignoreras. Å ena sidan vill staten stärka rättvisa, ordning och integration. Å andra sidan riskerar samma lagstiftning att skapa förhållanden där individens värdighet undermineras genom ekonomiskt beroende och exploatering. En rättsstat måste ha modet att erkänna denna motsägelse. Att ignorera den innebär inte att problemet försvinner.
Det innebär att problemet fördjupas. Arbetslöshet som samhällsstruktur. Samtidigt måste vi förstå att arbetslöshet inte enbart är ett individuellt problem, utan en del av en större ekonomisk struktur. Konjunkturer förändras. Arbetsmarknaden förändras. Nya krav uppstår. Gamla yrken försvinner. Detta påverkar alla, inte bara invandrare. Om en infödd medborgare blir arbetslös ser staten inte detta som ett skäl att ifrågasätta hans eller hennes tillhörighet till landet. Samhället kan ställa krav på aktivitet, sökande, utbildning och ansvar. Men medborgarskapet ifrågasätts inte. Då måste samma samhälle vara försiktigt när det gör arbetslöshet till ett absolut hinder för den som söker medborgarskap. Ett rättvist system måste erkänna att tillgång till arbete inte är lika för alla. Den påverkas av utbildning, språk, hälsa, diskriminering, sociala nätverk och rena tillfälligheter. När staten bortser från dessa faktorer och istället tillämpar ett absolut krav, riskerar den att skapa en selektion som inte baseras på vilja eller ansvar, utan på tillgång till möjligheter. Och tillgång till möjligheter är aldrig rättvist fördelad. Detta innebär att ett absolut försörjningskrav kan bli oproportionerligt. Det kan strida mot den grundläggande principen om proportionalitet som både svensk och europeisk rätt bygger på. Detta betyder inte att staten ska avstå från krav. Det betyder att staten måste tillämpa krav med nyansering. En individ som vägrar arbeta, som systematiskt undviker ansvar eller som medvetet missbrukar systemet kan och bör bedömas strängt. Men en individ som försöker, som söker arbete, som utbildar sig, som praktiserar och som ändå möter hinder måste bedömas annorlunda. Att behandla dessa situationer som identiska är inte rättvisa. Det är en förenkling som leder till orättvisa. Rättvisa kräver differentiering. Rättvisa kräver att lagen ser verkligheten. Rättvisa kräver att staten inte endast ser resultatet, utan också vägen dit. Övergångsregler och rättssäkerhet. Här blir också frågan om övergångsregler avgörande. När människor har ansökt om medborgarskap under ett visst regelverk, planerat sina liv utifrån dessa regler och investerat sin tid och sina resurser i processen, uppstår en legitim förväntan. Att förändra villkoren mitt i processen utan att erbjuda rimliga skyddsmekanismer riskerar att undergräva förtroendet för rättssystemet. Rättssäkerhet handlar inte enbart om lagens innehåll. Den handlar om dess förutsebarhet. En stat som förändrar regler utan att beakta konsekvenserna för dem som redan befinner sig i systemet riskerar att uppfattas som godtycklig. Och godtycke är rättsstatens motsats. Det är möjligt att staten juridiskt har utrymme att ändra regler. Men frågan är inte bara vad staten kan göra. Frågan är också vad staten bör göra om den vill bevara tillit, rättssäkerhet och legitimitet. En stark stat bygger inte enbart på kontroll. Den bygger på tillit. Och tillit uppstår när människor upplever att de behandlas rättvist. När lagar är konsekventa. När regler är tydliga. När staten tar ansvar inte bara för sina beslut, utan också för deras konsekvenser. Detta är inte ett argument för svaghet. Det är ett argument för rättvisa. När lagar uppfattas som rättvisa stärks samhällsgemenskapen. När lagar uppfattas som orättvisa skapas avstånd mellan individ och stat. Och detta avstånd riskerar i längden att underminera just den integration som lagstiftningen syftar till att stärka. Medborgarskap som relation. Detta leder oss till en grundläggande insikt. Medborgarskap handlar inte enbart om juridiska kriterier. Det handlar om tillhörighet. Det handlar om förtroende.
Det handlar om en ömsesidig relation mellan individ och stat. Denna relation kan inte byggas enbart genom krav. Den byggs genom balans. Den byggs genom rättvisa. Den byggs genom att staten visar att den inte bara är stark, utan också rättvis. Ett medborgarskap är inte enbart en juridisk status. Det är ett erkännande av tillhörighet. Det är ett uttryck för förtroende. Det är en bekräftelse på att individen är en del av samhället, inte bara formellt utan också i verkligheten. När staten ställer krav måste den därför också ställa sig själv inför en spegel. Är dessa krav utformade för att skapa verklig integration? Eller riskerar de att skapa avstånd, osäkerhet och i vissa fall exploatering? Detta är den fråga som avgör om en lag är rättvis eller inte. För en rättsstat mäts inte enbart i sin förmåga att kontrollera. Den mäts i sin förmåga att skapa rättvisa. Principer för en rättvis medborgarskapspolitik. Det är därför avgörande att medborgarskapspolitiken vilar på tydliga och balanserade principer. Staten har en legitim rätt att skydda sig själv mot hot, kriminalitet och systematiskt missbruk. Denna rätt ska inte försvagas. Den ska användas tydligt där verklig fara finns. Staten har rätt att kräva ansvar, deltagande och respekt för lagar och samhällsnormer. Ett samhälle kan inte fungera om människor endast kräver rättigheter men vägrar skyldigheter. Men staten har inte rätt att skapa krav som i praktiken leder till orättvisa, exploatering eller utestängning av människor som redan är en del av samhället. Språkkrav ska finnas, men de måste vara utformade så att de tar hänsyn till individens verkliga förmåga. Kunskapskrav ska finnas, men de måste vara praktiska, relevanta och proportionerliga. Försörjningskrav ska finnas, men de får inte bortse från arbetsmarknadens verklighet eller skapa beroendeförhållanden som leder till exploatering. Övergångsregler bör finnas, eftersom rättssäkerhet kräver att människor kan lita på att spelregler inte förändras godtyckligt mitt i en process. Och framför allt måste lagen skilja mellan fara och svårighet. Mellan ovilja och oförmåga. Mellan utnyttjande och utsatthet. Detta är inte en fråga om svaghet. Detta är en fråga om rättvisa. Ett samhälle som inte gör dessa skillnader riskerar att skapa en falsk likhet som i praktiken leder till verklig ojämlikhet. Rättvisa rättigheter. Detta leder oss till den mest centrala principen i hela denna diskussion. Det handlar inte om lika rättigheter i en mekanisk mening. Det handlar om rättvisa rättigheter. En lag är inte rättvis bara för att den behandlar alla lika. En lag är rättvis när den ser individen, ser samhället och väger båda med ansvar och förståelse. En lag är rättvis när den skyddar staten utan att krossa människan. När den kräver ansvar utan att ignorera verkligheten. När den är stark utan att vara blind. Sverige står idag inför ett avgörande vägval. Inte mellan hårdhet och mjukhet. Utan mellan enkelhet och rättvisa. Enkla regler är lätta att formulera. Rättvisa regler kräver eftertanke, mod och ansvar. Om Sverige vill förbli en stark rättsstat, måste det välja rättvisa. För i slutändan är det inte lagens stränghet som avgör dess värde. Det är dess rättvisa. Det är den balansen Sverige måste upprätthålla. Internationella rättsliga ramar. Den internationella rätten erkänner att staten har ett betydande utrymme att bestämma vem som får bli medborgare. Detta är en del av statens suveränitet. Men samma internationella rätt placerar också denna suveränitet inom en ram av mänsklig värdighet, icke-diskriminering, rättssäkerhet och proportionalitet. Staten får alltså inte använda sin makt godtyckligt.
FN:s allmänna förklaring om de mänskliga rättigheterna anger i artikel 15 att var och en har rätt till en nationalitet och att ingen godtyckligt får berövas sin nationalitet eller förvägras rätten att ändra den. Detta innebär inte att varje person automatiskt har rätt till svenskt medborgarskap. Men det betyder att nationalitet och medborgarskap inte kan behandlas som en ren administrativ belöning utan mänsklig betydelse. Europeiska konventionen om medborgarskap bygger på en liknande balans. Den erkänner staters rätt att reglera medborgarskap men betonar samtidigt rättssäkerhet, icke-diskriminering och respekt för individens situation. Denna balans är viktig, eftersom medborgarskap inte bara handlar om staten utan också om människans möjlighet att leva ett tryggt och stabilt liv. Europeiska unionens rättsordning bygger på proportionalitet, rättssäkerhet och skydd för grundläggande rättigheter. Även när en fråga i första hand ligger inom nationell kompetens, som medborgarskap i många delar gör, kan grundläggande europeiska principer ge vägledning. Ett samhälle som vill bygga sin politik på europeiska värden måste därför fråga sig inte bara vad som är möjligt, utan vad som är rimligt och rättvist. Europeiska unionens stadga om de grundläggande rättigheterna förbjuder slaveri och tvångsarbete. Den skyddar människans värdighet och kräver respekt för grundläggande rättigheter. Om ett nationellt system indirekt skapar arbetsmarknadssituationer där människor känner sig tvingade att acceptera obetalt arbete, osäkra villkor eller exploaterande anställningar för att inte riskera sin framtid, måste detta granskas ur ett rättighetsperspektiv. Europeiska sociala stadgan betonar rätten till arbete och rätten till rättvisa arbetsvillkor. Denna stadga visar att arbete inte bara kan ses som individens ansvar. Staten och samhället har också ett ansvar att skapa förutsättningar för arbete. Därför blir det problematiskt om staten gör arbete till ett absolut krav utan att samtidigt erkänna att den inte kan garantera arbete till alla. Det är denna dubbla verklighet som måste bära hela debatten. Staten har rätt att ställa krav. Men staten måste också erkänna att krav kan få olika konsekvenser beroende på människors faktiska möjligheter. En rättvis stat kräver ansvar, men den kräver inte det omöjliga. Svensk social modell och samhällsansvar. Sverige har länge byggt sin samhällsmodell på en kombination av individuellt ansvar och gemensamt samhällsansvar. Det är en av styrkorna i den svenska modellen. Människan ska arbeta om hon kan. Men samhället ska också ge stöd när arbete saknas, när sjukdom inträffar, när barn behöver omsorg, när utbildning krävs och när människor behöver hjälp att komma vidare. Socialtjänstlagen, arbetsmarknadspolitiken, utbildningssystemet, sjukförsäkringen och hela den svenska välfärdsmodellen bygger på en enkel insikt. Människors livsvillkor formas inte bara av deras vilja utan också av sociala, ekonomiska och personliga omständigheter. Det är därför välfärdsstaten finns. Om samma samhälle som erkänner arbetslöshet, sjukdom och social utsatthet för sina egna medborgare samtidigt inför ett absolut försörjningskrav för människor som söker medborgarskap, måste frågan ställas om kravet är rättvist utformat. Det är inte konsekvent att erkänna strukturella hinder i socialpolitiken men förneka dem i medborgarskapspolitiken. En människa kan vara arbetslös och ändå vara laglydig, ansvarstagande och socialt integrerad. En människa kan sakna fast anställning men ändå ha barn i skolan, betala hyra, delta i föreningsliv, hjälpa grannar, följa lagar och känna djup lojalitet med Sverige. Om systemet enbart ser anställningsstatus riskerar det att missa människans verkliga samhällstillhörighet. Det betyder inte att arbete saknar betydelse. Arbete är viktigt. Arbete ger självständighet, kontakt med samhället och möjlighet att bidra. Men arbete får inte göras till det enda beviset på mänskligt värde eller samhällslojalitet. Det svenska samhället har också ett ansvar att inte skapa regler som pressar redan utsatta människor in i osunda beroendeförhållanden.
Om en person känner att han eller hon måste acceptera vilka villkor som helst för att kunna visa försörjning, då har staten genom sin regel skapat en risk för exploatering. Då kan staten inte säga att detta bara är en fråga mellan arbetsgivare och arbetstagare. I en rättsstat måste lagstiftaren tänka på förutsebara konsekvenser. Om en regel med stor sannolikhet kommer att användas av oseriösa arbetsgivare för att pressa människor till obetalt eller undermåligt arbete, måste regeln byggas med skyddsmekanismer. Annars blir lagen inte bara ett krav. Den blir ett verktyg för exploatering. Skillnaden mellan kontroll och misstänkliggörande. En stat behöver kontroll. Men kontroll får inte bli allmänt misstänkliggörande. Det är en sak att granska allvarlig brottslighet, säkerhetshot och systematiskt missbruk. Det är en annan sak att behandla varje arbetslös, varje språksvag, varje lågutbildad eller varje äldre sökande som om han eller hon vore ett problem för staten. Rättvis kontroll bygger på precision. Den träffar verkliga risker. Orättvis kontroll är bred och blind. Den drabbar också dem som inte utgör fara men som har svagare förutsättningar. När staten använder medborgarskapet som ett instrument för att stärka integration måste den därför vara mycket noggrann. Integration uppstår inte genom rädsla ensam. Integration uppstår genom ansvar, möjlighet, tillit och delaktighet. Ett system som skapar ständig osäkerhet riskerar att försvaga integrationen istället för att stärka den. Människor som lever länge i ett land, följer lagar, uppfostrar barn, arbetar när de kan, söker arbete när de saknar arbete och bygger sitt liv i landet bör inte hållas i ett permanent tillstånd av osäkerhet utan starka skäl. Osäkerhet skapar stress, alienation och ibland tystnad inför missförhållanden. När en människa inte vågar protestera mot en arbetsgivare av rädsla för att förlora möjligheten till medborgarskap, då har samhället skapat en situation där rättigheter finns på papper men inte i verkligheten. Detta är inte värdigt ett rättssamhälle. Det måste också sägas tydligt att invandrare inte är en homogen grupp. Vissa är unga och välutbildade. Vissa är äldre. Vissa kommer från krig. Vissa har aldrig gått i skola. Vissa har stark hälsa. Vissa bär på trauman. Vissa lär sig snabbt. Vissa lär sig långsamt. En rättvis lag måste kunna se dessa skillnader utan att ge upp sina grundkrav. Praktiska skyddsmekanismer. En rättvis medborgarskapspolitik behöver därför praktiska skyddsmekanismer. Det räcker inte att uttrycka vackra principer. Lagen måste innehålla tydliga vägar för individuell prövning. När det gäller språk bör systemet kunna erkänna dokumenterade inlärningssvårigheter, medicinska hinder, hög ålder, trauma och mycket låg utbildningsbakgrund. Det bör också väga in faktisk ansträngning. En person som regelbundet deltagit i undervisning, försökt och dokumenterat sin process bör inte behandlas som en person som aldrig försökt. När det gäller samhällskunskap bör provet vara transparent, praktiskt och rimligt. Frågorna bör vara kopplade till vardagsliv, rättigheter, skyldigheter, demokratiska värden, barn, arbete, myndigheter och laglydnad. Provet bör inte innehålla akademiska detaljer som saknar praktisk betydelse. När det gäller försörjning bör systemet skilja mellan passivitet och faktisk etableringskamp. Dokumenterade jobbsökningar, deltagande i utbildning, praktik, omsorgsansvar, sjukdom, rehabilitering och arbetsmarknadens situation bör kunna vägas in. Ett absolut krav utan individuell prövning riskerar att bli orättvist. Det bör också finnas tydliga skydd mot att oseriösa arbetsgivare utnyttjar sökandes beroendeställning. Obetalt provjobb under månader,
Oklara kontrakt och villkor som strider mot arbetsrättslig värdighet bör inte kunna användas som ett indirekt led i medborgarskapsprocessen. Tvärtom bör sådana förhållanden ses som varningssignaler för exploatering. Det är också viktigt att myndigheter får tydliga instruktioner. Om bedömningen blir för beroende av enskilda handläggares tolkningar uppstår risk för ojämnhet. Ett rättvist system kräver tydliga kriterier, transparens och möjlighet att förstå varför ett beslut fattas. Det behövs också rimliga övergångsregler. Människor som redan har ansökt enligt tidigare regler bör inte utan vidare få hela sin situation omkullkastad. Staten kan ändra lagar, men staten bör göra det med respekt för förutsebarhet och för dem som handlat i god tro. Den moraliska kärnan. Den moraliska kärnan i denna fråga är enkel men djup. Staten ska skydda samhället. Människan ska respektera samhället. Men samhället ska också se människan. Om någon utgör fara ska staten agera. Om någon vägrar ansvar ska staten kunna säga nej. Men om någon försöker, kämpar och ändå möter hinder, måste staten kunna se skillnaden. Det är här uttrycket rättvisa rättigheter får sin betydelse. Lika rättigheter i mekanisk mening kan ibland låta rättvist men bli orättvist i praktiken. Om samma krav ställs på en ung akademiker, en traumatiserad flykting, en äldre person utan skolbakgrund och en person med dokumenterade kognitiva svårigheter, då behandlas de formellt lika men materiellt orättvist. Rättvisa innebär inte att alla får vad de vill. Rättvisa innebär att lagen skiljer mellan det som är farligt, det som är ansvarslöst, det som är svårt och det som är mänskligt begränsat. Rättvisa innebär att staten kan vara hård mot hot men mildare mot mänsklig svårighet. Ett samhälle som inte gör denna skillnad förlorar sin moraliska precision. Det riskerar att kalla allt för ansvarslöshet, även när det egentligen handlar om oförmåga, sjukdom, arbetsmarknadshinder eller exploatering. Det är inte värdigt Sverige att skapa lagar som gör människor rädda för att tala om missförhållanden. Det är inte värdigt Sverige att låta oseriösa arbetsgivare dra nytta av människors längtan efter trygghet. Det är inte värdigt Sverige att låta ett integrationskrav bli en exploateringsrisk. Sverige kan bättre än så. Sverige kan vara både tryggt och rättvist. Sverige kan ställa krav och samtidigt se verkligheten. Sverige kan skydda staten och samtidigt skydda människans värdighet. En balanserad slutsats. Det finns därför ingen motsättning mellan att stödja statens rätt att skydda sig och att kritisera orimliga konsekvenser av vissa krav. Tvärtom. Den som verkligen respekterar staten bör också vilja att statens lagar är rättvisa, genomtänkta och värdiga. Jag står tydligt bakom statens rätt att skydda samhället mot brott, säkerhetshot och systematiskt missbruk. Men jag står lika tydligt bakom människans rätt att inte bli bedömd utan hänsyn till verkliga hinder, arbetsmarknadens struktur, dokumenterad ansträngning och mänsklig begränsning. Det är denna balans som gör ett samhälle moget. Det är denna balans som gör lagen värdig. Det är denna balans som skiljer rättvisa från enbart hårdhet. Sverige behöver inte välja mellan trygghet och mänsklighet. Sverige behöver välja en trygghet som är mänsklig och en mänsklighet som är ansvarstagande. Det är inte en svag linje. Det är den starkaste linjen. För en stat som skyddar sig själv utan att förlora sin själ är starkare än en stat som bara blir hård. En lag är inte rättvis bara för att den behandlar alla lika. En lag är rättvis när den skyddar staten utan att krossa människan, när den kräver ansvar utan att förneka verkligheten och när den skiljer mellan fara, ovilja, svårighet och mänsklig begränsning. Det är den balansen Sverige måste eftersträva. Rättvis tillämpning i praktiken. En lag kan vara vacker i sin formulering men problematisk i sin tillämpning.
Därför måste man alltid fråga hur lagen kommer att fungera i verkliga myndighetsrum, på verkliga arbetsplatser och i verkliga familjer. Medborgarskapspolitik påverkar inte bara den enskilda sökanden. Den påverkar barn, makar, arbetsgivare, skolor, lokalsamhällen och människors känsla av trygghet. Om en förälder som bott länge i Sverige plötsligt får veta att tidigare regler inte längre gäller, påverkas inte bara den vuxne. Barnen påverkas. Familjens planering påverkas. Framtidskänslan påverkas. Ett barn som växer upp i Sverige behöver känna att familjens liv inte vilar på ständigt ändrade villkor. Rättssäkerhet är därför inte en teknisk fråga. Den har mänskliga konsekvenser. När en människa lever länge i ett land utvecklas band som inte alltid syns i statistiken. Grannar känner personen. Barn går i skolan. Familjen känner vårdcentralen. Man förstår busslinjer, myndighetsbrev, sociala koder och vardagens rytm. Medborgarskap är den rättsliga bekräftelsen av en tillhörighet som ofta redan vuxit fram i praktiken. Därför måste staten vara försiktig med regler som gör att människor som i praktiken redan lever som en del av samhället behandlas som om de fortfarande stod helt utanför. Det är inte bara juridiskt känsligt. Det kan skapa socialt avstånd och försvaga den tillit som integrationen behöver. Myndigheternas uppgift blir här avgörande. Om reglerna lämnar stort utrymme för subjektiva bedömningar kan två personer med liknande situation behandlas olika. Det skadar förtroendet. Rättvisa kräver därför tydliga riktlinjer, dokumenterade bedömningar och en verklig möjlighet att förstå beslutet. Ett rättvist system måste också ha en rimlig beviskultur. Det ska inte kräva det omöjliga av sökanden. Om en person har försökt få arbete men inte lyckats, bör dokumenterad ansträngning väga tungt. Om en person har hälsoproblem, bör läkarintyg kunna beaktas. Om en person har lärandesvårigheter, bör utbildningshistorik och pedagogiska bedömningar kunna ges betydelse. Staten bör inte bara fråga om målet är uppnått. Staten bör fråga om personen har gjort rimliga och seriösa försök. Detta är skillnaden mellan mekanisk bedömning och rättvis bedömning. Risk för tystnadskultur. Ett av de allvarligaste problemen med ett absolut försörjningskrav är risken för tystnadskultur. Om människor upplever att deras framtid i Sverige beror på att de behåller en anställning till varje pris, kan de bli rädda för att anmäla missförhållanden. De kan acceptera lägre lön än avtalat. De kan acceptera farliga arbetsmiljöer. De kan acceptera obetald övertid. De kan tiga när de borde tala. Detta skadar inte bara den enskilda arbetstagaren. Det skadar hela arbetsmarknaden. Seriösa arbetsgivare får konkurrens av oseriösa arbetsgivare som pressar villkor. Fackliga principer försvagas. Arbetsmiljöregler undermineras. Den svenska modellen riskerar att urholkas underifrån. Om staten vill skydda det svenska samhället måste den också skydda den svenska arbetsmarknadens anständighet. Det är inte förenligt med ett starkt Sverige att människor arbetar gratis i månader för att få en chans till anställning. Det är inte förenligt med ett rättvist Sverige att människor känner sig tvingade att acceptera villkor som ingen trygg medborgare skulle acceptera. När jag säger att jag är vittne till sådana krav, handlar det inte om att skapa dramatik. Det handlar om att föra in verklighet i debatten. Det finns människor som har mött krav på obetald provperiod under flera månader. Detta måste tas på allvar, därför att lagstiftning som inte ser sådana risker kan bli ett redskap för dem som vill utnyttja andra. En rättsstat får inte bara reagera efteråt när skadan redan skett. Den måste bygga lagar som förebygger förutsebar skada.
Om ett försörjningskrav kan användas som hävstång av oseriösa arbetsgivare, bör lagen innehålla skydd mot detta. Det kan handla om krav på dokumenterade lönevillkor, tydliga anställningsavtal, skydd mot obetald provanställning och tydliga möjligheter att rapportera exploatering utan att den utsatta människan straffas i sin medborgarskapsprocess. Det är också viktigt att skilja mellan arbete och exploatering. Staten ska uppmuntra arbete, inte exploatering. Staten ska kräva ansvar, inte skapa rädsla. Staten ska stärka integrationen, inte göra människor beroende av arbetsgivare som missbrukar deras svaghet. Brottslighet och vandel. Krav på god vandel är i grunden förståeligt. Den som allvarligt bryter mot samhällets regler kan inte utan vidare kräva att bli upptagen i den politiska gemenskapen. Det är rimligt att staten ser allvarlig brottslighet som ett hinder för medborgarskap. Men även här krävs precision. Allvarlig kriminalitet, säkerhetshot, våld, organiserad brottslighet och systematiskt missbruk måste bedömas strängt. Samtidigt måste rättssystemet skilja mellan olika typer av förseelser, mellan gammalt och nytt, mellan enstaka misstag och ett levnadssätt som visar bristande respekt för samhället. Om vandel används för brett finns risk att systemet blir oförutsebart. Rättvisa kräver tydlighet. Sökanden måste kunna förstå vilka omständigheter som väger tungt, hur länge de väger och vilken möjlighet som finns till rehabilitering. En rättsstat ska kunna säga nej, men den ska också kunna förklara varför. Det är här proportionaliteten återigen blir central. Samhällets skydd måste vara verkligt, men åtgärden måste stå i proportion till risken. Den som utgör fara ska stoppas. Den som gjort ett mindre misstag men därefter levt laglydigt under lång tid bör inte behandlas som ett permanent hot. Medborgarskapspolitiken får inte skapa en föreställning om att människor aldrig kan förändras. Rättsstaten bygger också på tanken att ansvar, botgöring och förbättring har betydelse. Annars blir lagen inte bara skyddande utan även oförsonlig. Barn och familjeliv. Barnens situation måste också beaktas. Medborgarskapsregler påverkar ofta familjer, inte bara enskilda vuxna. Barn som växer upp i Sverige formas av svenska skolor, svenska vänner, svenska språk och svensk vardag. Om föräldrarnas situation förblir osäker under mycket lång tid påverkar det barnens trygghet. Rätten till familjeliv och barnets bästa är centrala principer i europeisk och internationell rätt. Det betyder inte att alla automatiskt ska beviljas medborgarskap. Men det betyder att staten måste väga in familjens verkliga situation när regler får långtgående konsekvenser. Ett barn kan inte förstå alla juridiska detaljer. Barn förstår trygghet och otrygghet. De förstår om föräldrar är rädda. De förstår om framtiden känns osäker. Därför måste en medborgarskapspolitik som påverkar familjer utformas med omsorg. Särskilt när människor redan har levt länge i landet måste staten fråga sig vilka sociala band som faktiskt skapats. Tillhörighet är inte bara en stämpel. Den växer fram genom vardagen. När barn och familjer har sin verklighet i Sverige bör lagstiftningen inte bortse från detta. Detta innebär inte att familjeliv alltid ska väga tyngre än säkerhet. Om det finns verklig fara måste staten skydda samhället. Men i fall där frågan gäller språk, arbete, försörjning eller övergångsregler måste barnens och familjens stabilitet beaktas. Vad ett rättvist system bör mäta. Den avgörande frågan är vad medborgarskapssystemet egentligen ska mäta. Ska det mäta risk? Då bör det rikta sig mot verkliga risker. Ska det mäta integration? Då bör det mäta faktisk delaktighet. Ska det mäta ansvar? Då bör det mäta ansträngning, laglydnad och vilja att bidra,
inte bara yttre resultat som påverkas av faktorer individen inte styr över. Ett rättvist system bör inte bara fråga om personen har arbete. Det bör fråga om personen försöker arbeta, om personen har realistiska hinder, om personen studerar, praktiserar, vårdar barn eller deltar i samhället på andra sätt. Det bör inte bara fråga om personen klarar ett språkprov, utan också om personen har gjort seriösa försök och om det finns dokumenterade hinder. Ett rättvist system bör inte bara fråga om personen kan svara på svåra samhällsfrågor. Det bör fråga om personen förstår de grundläggande principer som krävs för att leva som ansvarstagande samhällsmedlem. Rättigheter, skyldigheter, barnsskydd, jämställdhet, laglydnad, respekt för demokrati. Ett rättvist system bör inte bara fråga om reglerna är lika. Det bör fråga om resultatet är rimligt. Detta är rättsstatens mognad. När staten gör denna typ av prövning blir medborgarskap inte en slumpmässig belöning och inte heller en blind mur. Det blir en rättvis process där samhällets behov och människans verklighet vägs mot varandra. En varning mot politisk förenkling. Den offentliga debatten riskerar ofta att bli för enkel. Vissa säger att hårdare regler alltid är bättre. Andra säger att varje hårdare regel är omänsklig. Båda hållningarna är otillräckliga. Det seriösa svaret kräver mer arbete. Det är möjligt att stödja statens rätt att skärpa kontrollen och samtidigt kräva undantag för verklig oförmåga. Det är möjligt att stödja hårdhet mot brottslighet och samtidigt kritisera arbetsmarknadsexploatering. Det är möjligt att kräva språk och samtidigt erkänna dokumenterade lärandesvårigheter. Det är möjligt att kräva ansvar och samtidigt vägra göra fattigdom eller arbetslöshet till moralisk skuld. Ett moget samhälle måste kunna hålla flera sanningar samtidigt. Sverige behöver trygghet. Sverige behöver integration. Sverige behöver laglydnad. Men Sverige behöver också rättvisa, proportionalitet och mänsklig värdighet. Om debatten blir en kamp mellan läger istället för en prövning av rättvisa, förlorar alla. Staten förlorar legitimitet. Individen förlorar tillit. Samhället förlorar sammanhållning. Därför är det viktigt att tala med balans. Inte för att vara försiktig i betydelsen svag, utan för att vara noggrann i betydelsen rättvis. Slutlig sammanvägning. När alla dessa delar läggs samman blir slutsatsen tydlig. Frågan är inte om Sverige får ställa krav. Självklart får Sverige ställa krav. Frågan är om kraven är utformade på ett sådant sätt att de träffar rätt problem, skyddar rätt intressen och undviker orimliga skador på människor som inte utgör någon fara. Ett land som inte kan skydda sig själv blir svagt. Men ett land som skyddar sig själv genom att bortse från rättvisa blir också svagt, eftersom det förlorar den moraliska auktoritet som rättsstaten behöver. Den verkligt starka staten är den som kan vara fast utan att vara hård mot fel människor, och mänsklig utan att vara naiv inför verkliga risker. Det är därför kriminalitet, säkerhetshot och systematiskt missbruk bör mötas med tydlig kontroll. Där behövs ingen sentimentalitet. Men språk, arbete, hälsa, ålder, utbildningsbakgrund och sociala hinder kräver en annan typ av bedömning. Där behövs precision, proportionalitet och mänsklig förståelse. Om medborgarskapspolitiken blandar ihop dessa kategorier blir den farlig. Den kan då behandla en språksvag äldre person som om han vore ovillig, en arbetslös arbetssökande som om hon vore ansvarslös, eller en exploaterad arbetstagare som man hade full frihet att välja sina villkor. Detta är inte rättvisa. Rättvisa kräver att staten ser skillnaden mellan den som hotar samhället och den som kämpar för att bli en del av det.
Den kräver att staten ser skillnaden mellan den som missbrukar systemet och den som fastnar i systemets brister. Den kräver att staten ser skillnaden mellan fri arbetsmarknad och arbetsmarknad under beroendepress. När lagstiftaren skriver krav måste lagstiftaren därför fråga sig hur kraven kommer att användas av myndigheter, av arbetsgivare, av utbildningssystem och av människor som redan befinner sig i utsatta situationer. En regel lever inte bara i lagboken. Den lever i människors vardag. Om en regel skapar trygghet och ansvar, då stärker den samhället. Om den skapar rädsla, exploatering och osäkerhet, då måste den omprövas eller kompletteras med skydd. Detta är inte att försvaga lagen. Det är att göra lagen värdig. Det är också viktigt att påminna om att rättvisa inte är samma sak som undantag utan gräns. Rättvisa är ordnad, tydlig och ansvarstagande. Den kräver bevis, dokumentation och seriös prövning. Men den vägrar att låta en enda mekanisk regel ersätta mänsklig och juridisk bedömning. Sverige har möjlighet att skapa ett medborgarskapssystem som både skyddar staten och respekterar människan. Ett sådant system skulle inte belöna brott eller passivitet. Det skulle däremot erkänna ansträngning, skydda mot exploatering, respektera rättssäkerhet och skilja mellan verklig fara och mänsklig svårighet. Det är detta som menas med rättvisa rättigheter. Inte att alla alltid får samma sak. Inte att staten ger upp sin kontroll. Utan att varje människa bedöms utifrån rätt fråga, rätt sammanhang och rätt princip. En rättvis stat frågar inte bara om en människa uppfyller en ruta. Den frågar också vad rutan egentligen mäter. I slutändan är medborgarskapspolitiken ett uttryck för vilken sorts samhälle Sverige vill vara. Ett samhälle som är tryggt, men också värdigt. Ett samhälle som kräver ansvar, men också tar ansvar. Ett samhälle som står fast mot hot, men inte gör mänsklig begränsning till ett brott. Det är denna balans som måste försvaras nu, innan lagen blir till en praxis som människor tvingas leva med under många år framöver. Det är lättare att bygga in rättvisa från början än att försöka reparera orättvisa efteråt. Referenser. Regeringsformen, ett kapitel 9 paragrafen, om saklighet och opartiskhet i offentlig verksamhet. Förvaltningslagen, 2017-900. Särskilt principerna om legalitet, objektivitet och proportionalitet. Riksdagen, beslut och underlag om skärpta krav för svenskt medborgarskap, 2026. Regeringens lagrådsremiss, skärpta krav för svenskt medborgarskap, 10 februari 2026. SCB, arbetskraftsundersökningarna, mars 2026. Eurostat, Unemployment Statistics, March 2026. Europeiska unionens stadga om de grundläggande rättigheterna, artikel 5, förbud mot slaveri och tvångsarbete. Europeiska sociala stadgan, principer om rätten till arbete och rättvisa arbetsvillkor. FN:s allmänna förklaring om de mänskliga rättigheterna, artikel 15, rätten till nationalitet.